Hej, jag heter då Ulf Genitz och är ordförande i socialnämnden. Hej, jag heter Ylva Morén och är socialchef här i Vara. Då har Ylva och jag varit och lämnat över ett symboliskt ljus till ett antal av våra anställda som jobbar inom vården. Och det här, anledningen till det är att vi vill visa uppskattning för det de har gjort under den här tuffa tiden med covid-19. Och utan dem så hade vi inte klarat att sköta våra brukare. Därför så har vi gjort den här symboliska handlingen idag. Jag har inte kunnat möta alla, men jag hoppas att ni alla känner den uppskattningen från oss när era chef lämnar över den här lilla gåvan från oss. Och jag hoppas att när ni tänder det här ljuset fram i höstmörkret att ni ska känna att vi är stolta över er och det arbetet. Det är väldigt uppskattat som ni har gjort.